Äntligen är vi av med Aurora, Filip, läraren och eleven och alla. Det känns skönt att ha tagit över världen. Trodde de? För två av eleverna på skolan var på ett ställe där ingen magi trädde in. Och deras namn var Barbara och Francisca. Men vad har hänt här? Och var är läraren och alla andra elever? Kommer du ihåg eleven som var kvar här efter någon gick in i skolan? Ja, det kommer jag ihåg. Men eleven vill vara anonym. Han kallas bara eleven. Han har faktiskt ett namn. Jag tror att jag läste det i klasslistan. Han heter faktiskt Jeremy. Åh, titta på dem. Förstenade och förbannade. Audrey, Aurora, Filip och Rosa. Läraren Evelyn och tjänstflickan Dahlia och därmed eleven. Hur vet du vad eleven heter? Jag läste den någonstans i klasslistan. Okej. Barbara, jag tror du kan ha rätt. Det är något pulver. Rör dig inte! Det är sömnmedel som fick läraren och Jeremy att somna. Vad tar de där namn? Vad heter de? Det kanske står något här. Evelyn Watson. Evelyn? Men var det Evelyn och Jeremy nu då? Jag vet inte. Men var det som kom in här när vi gick ut? Han såg farlig ut. Som en skurk, som en hjälpande hand till någonting. Han såg ut som en djur. Utan jordin. Som en alien. Alien vill veta hur och varför jag dog. Ja, det är många frågor som jag vill ha svar på. Eller haft svar på. Ja, och den här frågan är en av dem, så ja. Jag dog för din skull. Va? Jag skulle ha mitt liv för dig. Jag dog egentligen bara innan dig. Det finns inte egentligen på riktigt. Gud, jag dog på brist på kärlek. Va? Det är omöjligt. Jag har ju inga känslor. Jag är ju hennes. Det är en klart känsla. Jag har i alla fall en. Okej. Okay. Efter att du dog har jag alltid velat hämnas på allt och alla som gjort oss illa. Anledningen till att jag ville börja hämnas var på grund av att du dog. Sen så, alltså, jag fick planer av Maleficent, men... Det var inte mitt, det var mitt val. Och allt är mitt fel.